Det var en bra match i Örebro, men först i andra halvlek kom utdelningen. Och titta på avslutet nu från nyförvärvet Rico Rischi. Ivan Torina chanslös i målet. Men 10 minuter senare kontrade AIK. Viktor Lundberg mötte ett passivt försvar och kvitterade. Ett oväntat mål eftersom Örebro dominerat så långt. Det där målet väckte AIK. Mindre än en kvart kvar när Admir Katovic här gjorde 2-1. Hans första mål i år. Det där är en boll som ändrar riktning och ställde John Alvåge. Men Örebro skapade framåt fortfarande. Titta på Patrik Hagings nick och Turinas räddning. Men AIK vände alltså och vann sin fjärde raka och klarade sig skapligt även utan Banguras.